Det var väldigt intressant. Man berättade för kollegor att man skulle bege sig till de norrländska skogarna. Min bild var att de infödda urstockholmarna, de tyckte att det här var ett ganska klokt beslut. Och många var så här, ta chansen och stick medan du kan. De som precis som jag själv hade flyttat till Stockholm, de var lite mer tveksamma och en del, de blev nästan provocerade. Ja, men vänta nu, vi har ju en karriär här och vi siktar ju alla mot att liksom göra karriär och det är det som är normen och kom inte här och nu ifrågasätt det. Det är mycket fokus på jobb och mycket den, liksom, den kulturen. Man jobbar och man lever med sitt jobb. Men jag känner ganska snabbt att det inte riktigt var vad jag ville göra på lite längre sikt. För mig så är det liksom inget alternativ att ha den vardagen, att bo alldeles för långt utanför stan och sitta i bilkö eller trängas på pendeltåg. Så att då kändes det ganska klokt att försöka ordna det lite smidigare i vardagen. Så. När det blev klart att jag skulle börja jobba i Skellefteå så då tänkte jag liksom att ja, men det här blir bra med jobbet. Men oj vad kul att flytta tillbaka, det här är så skönt, nu lämnar vi det här bakom oss och så känner vi lugnet i Skellefteå. Det var ju inte liksom jobbrelaterat, alltså det var inte liksom ett karriärval utan det var ett, med risk att låta pretentiöst, som är ett livsval, alltså det hade alla andra orsaker utom jobb. Men så här i backspegeln så har jag förstått att man kan ha mycket roligare om man jobbar med mindre ärenden och jobbar i mindre grupper och jobbar med mindre, för mindre klienter. Och det blir betydligt mer stimulerande och det är inte lika långa projekttider och det blir inte lika svårgreppbart. Så att det visade sig, även om jag inte liksom reflekterade så mycket, att jag fick ett mycket bättre jobb när jag flyttade upp. Mer stimulerande och mer balanserat mellan jobb och fritid. Men ändå, om man bara ser på själva jobbet, ett mycket bättre jobb faktiskt. Ja, men vi vill väl att våra barn ska växa upp och ha det precis som man själv hade. Åtminstone för min del är det så. Och det var för att man tyckte att man hade, eller tycker att man hade en väldigt bra uppväxt och en trygg uppväxt. Och se tillbaka på den som något väldigt liksom, positivt. Jag tror att man ska passa sig för att liksom försöka ge sig in i någon sorts race med storstad och tänka att vi måste bli lite mer storstad. För det är ju precis det som många inte är ute efter. Man är ute efter någonting annat än det här stressiga storstadslivet. Sen tror jag menar, man måste vara lite mer, man ska sträcka på sig som Skelleftebo och tänka att det här är en grym stad på massor olika sätt. Det är inte Stockholm och det är inte Berlin, men det är en jättebra stad kanske just därför, för att det inte är det, utan för att det är någonting annat. Och en småstad där det ändå finns chans till ett bra och stimulerande liv.